33 18 eller 42 18. Serien. Skriv ett uttryck för kostnaden i kronor om man köper 5 kilogram apelsiner. Se Ado, 5 kilogram apelsiner. Så I multiplicera med X då, säger jag. Då blir det kronor istället. B. Ett kilo av varje, så har vi X addera med Y addera med Z. Och sen skriver jag här kronor. C. 2 kilogram vindruvor, så 2. Nej. Vad gjorde jag i A? Vilken fel igen. Det ska vara 5 stycken, ja. 5 kilo. Okej. Eller man kan skriva istället så här. Här är det 2 kilogram vindruvor. Så 2 multiplicerar med X. Addera med 3 multiplicerar med Y. Addera med limefrukter, zeta. Jag skriver ju fortfarande att det är kronor, pratar vi om kostnaderna.